Ja, kära vänner. De lite lägre nivåerna hos den djupa staten börjar nu drabbas av stressen. Man vet att man har blivit spelad under väldigt, väldigt lång tid. Man har från den sida som bekämpar den djupa staten haft klart för sig hur den djupa statens strategiska planläggning ser ut. Deras omfallsberäkningar. De har man också haft fullt klart för sig hur de ser ut. Det har aldrig varit diskussion om någonting annat. Det här handlar om optiken. Det handlar om information. För det är ett informationskrig. Vi är i krig. Det blir inget kinetiskt militärt äventyr. Det är bara skrammel naturligtvis. För att skapa de bilder, alltså den optik som gör att människor väljer att börja tänka. Det är en stor teater. Det här, den största på den här planetens historia. Och det är det största folkbildningsprojektet som någonsin har förekommit på jorden. Så är det också. Och eh, kära vänner, det är alltså den 8 oktober 2021. Och minsann, nu är det dags. Det är dags för ett fredagsmys. Ja, det är... Så att metodvalet är ju detsamma hela tiden. Och eh, nu måste man faktiskt som svensk klara av och se vad det här kommer landa i. Det kommer att landa i Bland eh, Parenthoods fosterhandel. Det kommer att landa i RFSL. Det kommer att landa i Pride-rörelser. Det kommer att landa i Open Society Global. Och sen kommer det leda vidare till ett och samma ställe. Det är ingen diskussion om det. Och det måste alla kunna se vid det här laget. Det här kommer att bli väldigt, väldigt bra. Det kommer att bli det. Men det handlar som sagt om att hjälpa till att skapa den här bilden. Det gäller att skapa den pedagogik som gör att människor får bilden som behövs för att kunna börja ställa sig upp och sedermera börja gå för egen maskin och bilda sig själva. Att göra sin egen självförståelse bättre. Att ha en självbild som är mer anpassad till verkligheten. Ni ska som vanligt ha det största av tack för det ni gör. Tack för på Swish och Patreon. Tack för att ni hänger på i den verksamhet vi bedriver med föreläsningar, den här kanalen. Att fördjupa er på karlnorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Fantastiskt! Den stående applåden höll jag på att säga, men det är värt all respekt. Kyrkan är ju någonting som vi pratade om i slutet på förra myset och det är ju så att de här Regnbågsrevolutionerna som man ställer till överallt. De är alltså organiserade, orkestrerade, regisserade från en och samma intressegrupp. Och i den intressegruppen finns det numera rätt så kända figurer. Men man har hållit lite på det ur ett Ska vi kalla det för pedagogiskt utbildningsperspektiv för att man ska förstå att det är liksom ingen idé att ta de här individerna som... För de ingår i större strukturer, alltså även om de råkar sitta högst upp. Och tar man bort dem så finns liksom de här strukturerna kvar fortfarande och kan faktiskt ställa till problem då. Men man har som sagt tillgång till den information som gör att den djupa staten har inte haft någon informationsfördel under överskådlig tid, håller jag på att säga, men under väldigt lång tid bakåt. Vi har ju tjatat om det där, liksom att det är ja, ända bak till 60-talet, förresten, ända bak till Bretton Woods, liksom, ja kanske ännu lite längre nu då och så vidare, så det är inga tillfälligheter att nyhetsförmedlingen från de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna har sett ut som den har sett ut. Det här har ingått i folkbildningsprojektet under hela resans gång och absolut inte minst i det här landet och vi kan ju konstatera att det finns väl en rätt så given anledning varför man hängde upp den här skylten i Almedalen där man skyltade med att CNN var strategisk partner till Expressen. Vad kan det möjligen vara? Det någonting som dolde särskilt mycket eller det var det kanske inte. Nej. Det manade väl snarare till en viss eftertanke om att det här var kanske ännu lite större än vad man hade stått och gapat om på de här torgen i Visby i åratal. Inte minst undertecknat. Och det är ju klart att det här har då de som motverkar den djupa staten har haft ögonen på det här under hur lång tid som helst. Som sagt, det är, det är vad det är nu. Och de här regnbågshistorierna, det är ju precis vad det är alltså. Det ligger hela tiden i gränslandet för vad som är tillåtet. Och nu så här, i, på en fredag, som är en fantastisk dag, så börjar vi ju se då att de delar ut Nobelpriser och tro mig, Tro mig. Det finns tecken i skyn. Det finns tecken i skyn. Inget annat. Jaha, och ja, det är ju många saker som är lite speciella och många blir ju då lite modstulna mellan varven i de här sammanhangen och tycker liksom att ja, de skulle mörda den här och göra ditten och datten. Nej, de skulle nog inte göra det liksom. De här morden som kommer är nog ofta släktätning snarare och sen försöker man då i samma takt och ton som vanligt då beskylla den andra sidan för det man själv gör och det kan man ju säga att när det börjar bli så uppenbart som det har varit nu under de sista åren kanske då eller så, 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 så alla kan ju se liksom att de faktiskt beskyller den andra sidan då som motverkar den djupa staten då för att göra exakt vad den djupa staten själva gör då. Och, och Det kan man ju säga är liksom ingen jättekomplicerad ekvation att få till som bild eller optik. Då. Och Där står vi nu. Ja, nu ska ju så, så här vecklas ut lite till ytterligare. Och eh, som sagt, sen är det frågan om, om det blir det ena eller andra som slår in först. Då då. Men alltså, en av de grundläggande frågorna i det här det har ju hela tiden varit att hur... Eh, Ser det här ut då egentligen och vad är, vilken pedagogisk effekt kan man uppnå? Det, det är en lite obeka obekanta faktorn i det här. Det är ju trots allt hur reagerar människor? Men då har man ju faktiskt från den djupa statens sida varit så bussig då. Så de här, ja, ska vi säga techjättarna, de har ju samlat in de här information metadatan då. Och det är klart att den har man ju på andra sidan också använt för att mata sina kvantumdatorer med, så man har ju de här lika väl som den djupa staten har dem. Och Det har ju också varit nödvändigt hela tiden för att veta ungefär vilka reaktionsmönster man kan förvänta sig från individuell nivå upp till stora gruppnivå, eller befolkningsnivå i de här sammanhangen. Och då går det liksom inte att gå för snabbt fram. Men även sånt är ju beräknat, såklart. Det har man begripit för länge, länge sedan kan vi säga så här. Och inte minst då Google, när man, men när man börjar se att man öppet börjar då ge sig på techjättarna i de här sammanhangen, då kan man ju säga att den delen av det här utbildningsprojektet är, eller börjar ta slut i alla fall, det är slutet på slutet där. Och sen går det här naturligtvis vidare då. Och återigen det här med, ja, vem gör vad i de här sammanhangen? Då? Och när Macron då säger att vi måste bygga ett starkare Europa, och då, så det tog vi upp förra gången också, va? Och, och då blir ju då andra mer tveksamma till det här och så vidare. Då är det några som kanske inte riktigt är på det här på eller tåget då. Och de flesta av de här statscheferna, de är ju då naturligtvis vidtalade i fråga om vad som händer. Och, och sen har de helt enkelt fått välja. De har fått ett val alltså. Nu är det så här, faktiskt. Och så här kommer det bli sen. Och vägen dit kan vi beskriva för dig. Eller också gör vi inte det och då får du skylla dig själv. Helt enkelt. Och det oemotståndliga valet det är naturligtvis svårt att tacka nej till. För då vet de också att det kommer hända en massa saker som de inte önskar sig. Så det är inte så konstigt att det ser ut precis som det gör idag. Det kunde nämligen aldrig ha sett ut på något annat sätt. Datorerna räknar inte fel i den meningen. Och sen har vi då, när det gäller de här, hur ska man få ner det här på befolkningsmässig nivå? Hur ska man få liksom människor i allmänhet att förstå de här rätt komplicerade frågorna faktiskt, med, och, och särskilt då för den svenska befolkningen i allmänhet. Då kan vi säga... Och, oj, <laughs> ja, det är så. Det här med propionomen är vad det är helt enkelt och det amerikanska valet är vad det är. Och återigen, det här handlar ju om att vädra ut det som är under. Det är liksom ingen idé att ta en korrupt senator till exempel. Och några senatorer som håller på och springer Republikanerna då, som springer Demokraternas ärenden kan vi vara helt säkra på gör det av rätt anledning i det här. Det gäller att röka ut Republikanerna även i det eller den djupa statens republikaner ur det partiet samtidigt. Det är någonting som är helt nödvändigt faktiskt. Och då hade vi en omröstning, hade de en omröstning igår angående det här med budget taket då och eller skuldtaket. Men det kommer vi tillbaka till i det här och det är många saker nu som är då så att säga lite udda tycker nog många sådär men man kan vara helt lugn i den meningen. Det här är planerat alltså. Det är som vi har sagt kanske, jag vet inte, men må, rätt många gånger. Det här är planerat. Det är planerat. Och ingenting annat. Det här är inte rita, gissa, spring, Lag efter läge vid tillfället. Det handlar inte om det. Det här är en långsiktig planering och den har en perspektivvidd som är 360 grader. Det blir inga knivar i ryggen. Det är bara så. Och eh, vi kommer tillbaka till den här lite roliga grejen det här med Dollar, myntet för att rädda Amerika från skuldkollapsen eller ja, apokalypsen eller skuldapokalypsen. Och det är ju lite udda. Då kan man ju tänka sig sådär att det, vad vill man åstadkomma rent pedagogiskt i, ur det perspektivet? Då kan man ju säga så här att de här pengarna är ju skapade ex nilo, alltså ur ingenting. Och eh, det är ju inte så Kanske anmärkningsvärt, men det får ju med sig de här konsekvenserna för valutafinansiella systemets långsiktiga utveckling som vi har pratat om rätt många gånger också. Och det i sin tur då är ju någonting som ligger med i de här beräkningarna. Man har ju vetat hela tiden från den sida som besö eller motverkar den djupa staten att det här är ju någonting som finns. Och då har man ju utifrån det också vetat om att ja, det måste ju vara någonting som döljer det, för det går ju liksom inte något bra att... Ja, och försöka spela det här vidare om folk förstår att de här skapas ur ingenting och sen tar de ränta för det där ingenting också för säkerhets skull. Det, det är ju inte så lyckat. Och har man som i Sverige då evig skuldsättning till bankerna, man blir aldrig av med de där på det viset. Då är det ju extra dåligt och så vi sitter ju som extra korkade slavjävlar i det här och ställer oss inte upp av den enkla anledningen att vi väljer att lita på att systemet är någonting annat än vad det är. För att vi tror att vi vinner på det, fast det är ovillkorligt att vi förlorar på det. Det är lite sådär, lite eljest skulle man kunna säga. Och antalet då politiska företrädare för det politiska etablissemanget, eller för all del även för alternativrörelserna som adresserar den här problemställningen, den är som alla vet lite begränsad. Det är inte jättemånga som skriker lugna ur sig över det här. Och det kanske är så illa som vi har antytt några gånger att ingenstans på jorden hade man gäldstugor så sent som vi hade det. Det vill säga man låste in folk som hade skuld då, ekonomiska skulder. Ja, men vad fint, det var väl bra. Så fick man, och så fick man lära sig också, man ska göra rätt för sig och så. <laughs> men att man var utsatt för ett bedrägeri, det var det ingen som talade om. Som av en händelse. Nej Mm. Mm. Ja, det är klart att det där är lite eljest. Men då kan man ju de se det då ur det här det här pedagogiska perspektivet. Och när man pratar om det här triljondollarmyntet. Och så kan man ju se att det är egentligen inte mycket. Och det är klart att det är bara att skapa det ur ingenting. Och säga det här är värt så mycket. Eller en sed eller vad som helst. En IOU som är dumdummare kanske. Mm. så betalar man bara av det där. Det är ju liksom inte konstigare än så. Och det tycker ju inte Janet Yellen är så roligt. Men skillnaden är väl det att Janet Yellen faktiskt gör det här med uppsåt. Hon säger det. Och hon säger ju uttryckligen också att nej, de måste ju behålla förtroende för systemet. Det vet Janet Yellen att det här går inte ut på det. Det är också helt säkert i det här. Alldeles, alldeles säkert. Och hon är alltså en människa som är odlad för det här under lång tid också. För det här är planerat väldigt, väldigt lång tid. Lång tid tillbaka. Lång tid innan Donald Trump blev president. Det var en så att säga brytpunkten när han blev president. När hela den här planeringen blev mer officiell, om vi säger så, mer öppen. Det var den punkten då. Och sen gjorde han det han skulle göra under sitt presidentskap. Och sen avgick han. Det gjorde han ju i och för sig inte då, men det gick ut på att man ska då exponera det här underliggande systemet som gjorde det här valfusket möjligt och det ska exponeras, det ska tvättas ur, det ska rensas. Det här är ingenting som passerar förbi ovanför våra huvuden. Man har inte missat Sveriges roll i det här, det är liksom ingen möjlighet i det. Så här i det här landet sker en massa saker och de sker parallellt. Och det här bygger mycket på vad är det för personer som gör vad i det här? Vad är det för typ av människor? Och så vidare. Det är bra att komma ihåg det här nu. Var lugna. Det här kommer att bli jättebra. Helt garanterat. Det är helt jävla säkert faktiskt. Kul va? Jaha, och eh, vad ska vi säga? Republikanerna tycker att man spelar rysk roulette med USA i det här. Och eh, ja, det är något oklart då vad republikanerna tycker egentligen här. Därför att det handlar ju just den här manövern nu med skuldtaket som har varit. Nu är det ju okej idag då, men det, var ju, det blev ju igår kväll som det där blev klart. Så då kan man säga som så att det handlar ju alltså mycket om att rensa även det republikanska partiet. För det är ju som vanligt på så vis att man måste se till att kolla, kontrollera båda sidor i en partiseringskonflikt, alltså en polariseringskonflikt. Och det är alltså polariteten, och måste man kon kontrollera hela tiden. Och eh, ja, klockan går liksom. Och vad är det den går mot? Jo, det handlar ju hela tiden om optiken, det handlar om den pedagogiska vinkeln på den, det handlar om opinionen. Det är det det handlar om. Det handlar om pedagog vilken pedagogik ska man använda i det här och det är ju en process som måste mätas precis hela tiden och därför har det här ofoget med metadatainsamling fått fortgå för man inte ska liksom gå bort sig i det där. Men nu när den börjar trappas, trappas ner och så att säga rakkniven börjar sättas mot halsen på den djupa staten ordentligt och man har bytt ut den här det här stacklet nu mot något väldigt vasst som skär istället. nu. <hör> och Snart blir det väldigt, väldigt svårt att andas för den djupa staten. I den mån det inte redan är färdigandats. Jaha, och här hemma är vi på en, som vanligt, en låg och bra nivå eller så att säga som man sa i, eller som Karl sa i Nu ska vi vara snälla, så att det inte når över en viss horisont och det är den horisonten som sträcker sig ända fram till nästippen alltså. Nu ska vi vara snälla, precis. Och eh, ja, spelarna vittnar om sexuella övergrepp då i Expressen och det handlar om fotbollslagen i Venezuela. Och man kan ju tycka att det här är ju ändå lite Ja, varför köra upp det i tidningen på det viset? Spelar det stor roll här? Är det viktigt? Varför gör man så egentligen? Vad är syftet bakom det? Vad vill man åstadkomma? Vilka opinionsbildande effekter vill man uppnå? Vad vill man skapa för optik i det här? Man kan väl säga så här att möjligen kan det vara på så vis att det förekommer på fler håll än i Venzuela. Så kan vi säga. Man krattar man ner sig en smula helt enkelt. Och Det kan ju vara bra om man ska ha någonting växande i den rabatten. Jaha, Apple påstås vilja integrera CarPlay tätare med bilarna. Och Ja, det är ju naturligtvis sådär lagom lyckat om man ska se det ur en individs integritetsperspektiv och det kanske är dags att man inte slänger ur sig så jävla korkade grejer som att jag har inget att dölja. Mm. Men det gäller ju trots allt att eh, komma ihåg att man har sagt så också då. Det är en bra grej och sen är det ju alltid på så vis att är det verkligen säkert att man är helt felfri utan klander rakt igenom hela livet och ens barn är det också. Ja, och tänk om någon jävel kommer över den här ratten eller styrspaken. Och börjar köra egen regi på den. Och det är inte samhället som kontrollerar det ja, Då är det inte bra alltså. Då är det inte bra. Och tänk om den här parten då, eller den entiteten. Dessutom är enskilt nyttomaximerande. Ja, då blir det tokfan på vägen, alltså. Ja, det kanske man ska akta sig för. Mm. Det kanske är bättre att ta det ansvaret för sitt eget beteende själv, än att låta någon annan styra det. För det måste komma inifrån individen. Inte som nu, att det plockas bort mer och mer och mer ansvar från individen. Det är fel väg att gå. Det är inte så samhället utvecklas. När samhället är, när samhället är fullkomligt utvecklat så mycket det går, då behövs inte en enda lag. Och Det kommer att vara fred och välstånd till alla. Men dit är det en bit, så är det också. Så att tro att vi ska ta bort allting och alla regler, Och det är lite naivt faktiskt. Så. För det finns trots allt människor som inte är fullkomliga, som kommer att försöka skaffa sig makt i det här. De är inte så intresserade av allas bästa som de kanske ger uttryck för. Och där har vi våra politiker i ett nötskal. Allihopa. Allihopa. Så. Ja, det kan man ju komma ihåg. Och experternas förvirring, det var fyra fågelholkar här när man då utsåg då Nobelpristagaren i litteratur. Och eh, ja... Som sagt, den boken ska man läsa då. Men det är tider som det är nu här. Och, ja, hur är det egentligen? Svenska akademin är ju lite, ja, skulle man kunna säga, deras moral är väl liksom nästan klarlagd i det här laget. Och Det var naturligtvis en del av den här planeringen, att de svenska institutioner som, så att säga, bygger den svenska kulturen då som vi ska värna, det ska vi inte göra. Vi befinner oss där vi befinner oss av en anledning och vår roll i den geopolitiska utvecklingen, den kommer vi att påminnas om av omvärlden som vi har sagt tidigare. Den kommer komma rullande in i det här landet och vid det tillfället så gör man bäst i att ha, kunna visa upp vad man har så att säga gjort för någonting för att komma till rätt med den här situationen som vi befinner oss i i det här landet. Det kommer finnas två typer av människor i De som har försökt och de andra. Det är vad det kommer finnas. Och det kommer inte bli jätteroligt att vara ibland de andra. Det kommer aldrig att glömmas bort vad det här är för någonting som vi befinner oss i nu. Och den omvälvning som kommer. Det kommer att kommas ihåg för eviga tider. För internet minns. Internet minns på ett annat sätt. Det går, nu duger det inte den här gången att trolla med språket. Att ta bort kulturdelar för att gömma och för att folk ska glömma. Det går inte. Internet är kallt på det viset. Artigt. Det är bra att tänka på nu, faktiskt. Och det här kommer naturligtvis många komma på då, som är verksamma inom den djupa staten. Och då börjar de sjunga upp sig. Och som vi sa förra gången när det gäller Peter Schrock och Lisa Page, då så är det ju liksom, ja, de övar på sina skalor, minsann. Ja, det gör de. Med mm, flitiga nu, som sångfåglar, faktiskt. Men de kanske till och med sjunger klart. ja. Och eh, på tal om sång då, så tycker Cecilia Hagen att hon inte lyckas av mig eller skaka av sig sången från Cabaret. Och det handlar om att eh, Adolf Hitler, han hade så sorgsna, eller fina ögon då, i den här ja, från Cabaret, den här sången från Cabaret. Där. Och, eh, ja. Och Vladimir Putin, hade ju elaka ögon. Men Cecilia Hagen är väl då, vad ska vi säga, en värdig representant för den svenska journalistkårens själsliga bestyckning. Så kan vi nog säga. Och om hon sen är obegåvad eller inte, det kan vi väl möjligen låta vara osagt, men i alla fall. Hon har gjort vad hon har gjort och det har hon gjort under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Så är det. Väldigt lång tid. Hon har varit en trägen arbetare i vår nuvarande herres trädgårdar och det är väl så att de hänger lite på snedden nu, som Babylons trädgårdar kanske. Jaha, Europaparlamentet vill förbjuda ansiktsigenkänning och vi tänker direkt på fartkameror och eh, biometriska datainsamlingar. Och Vi brukar ju ta upp det här med att eh, man skojar om oss i andra länder och det här skämtet om att de i Sverige då har alla som har kört lagligt deltar i ett lotteri då. Mm. och får dela på en del av de här fortkörningsböterna som de andra som åker fast får betala. Och i det ligger ju då implicit att ja, då lär de ju få filma alla, annars så vet de inte vilka som har kört lagligt. Så det kanske man ska tänka lite här på nu då. En bra grej helt enkelt. Sådär. Och ja, det är när Europaparlamentet då vill förbjuda det här. Ja. Mm. Men de, förbjud, de sätter förbudet innan, innan förekomsten, naturligtvis, för säkerhets skull, liksom. Det har inte använts någonting. Ja, men eller hur? Ni ser ju att det är som det är. Och det kan man himla med ögonen åt ordentligt. Historiskt höga elpriser, nya rekord väntar i vinter. Ja, vad ska vi säga? Vi säger så här, det här tycks ta lite tid. Ja? Som vanligt, en gång till tyckte jag att man berättar lite om Ivar Kryger så är det här klart. Liksom. Eh, det var ungefär så svårt jag trodde det var med det här folkbildningsprojektet. Och det kan man ju säga är... Ja, är det omdömeslöst nästan va? Ja, men man ska tro gott om andra människor, det är också viktigt. Jaha, priset på el är rekordhöga nivåer och högre priser är att räkna med. Mm. Ursäkta, då lär det komma en till. Man nyser två gånger oftast. Bara så ni vet. ja det är lite som det är med det med elen och, och som sagt det är klart att man gör vad man kan för att hålla det här på det sätt som det är för att kunna hålla brist då så att säga på el. Och vad det nu innebär det kan man ju fråga Boris Johnson om vad han tycker det innebär till exempel. Och han är ju så mycket för det här med all den här Nordaminden och skapar så han ska ju döpa om sig till eller byta namn till Boreas då efter Nordaminden. Och ja, en speciell situation helt enkelt. Och ibland är det ju väldigt högt vatten då i älvarna. Mm. Och de håller på att bygga en jätteränna vid Trängslet också. Vad kan det vara för då? Jag tror. Mm. Ja, som sagt. Det är ju någonting med det här hela tiden faktiskt. Nazistvakten Josef, Hundra bast, ställs inför rätta i Tyskland och återigen naturligtvis, vad är det här för optik egentligen? När ska man förlåta då? Och vad ska man förlåta? Mm. Och sen har vi det ovanpå, om det skulle kunna vara så möjligt ändå att det finns folk som har så att säga varit delaktiga i den här typen av verksamhet under andra världskriget på ett rätt så flagrant sätt helt enkelt och ändå sluppit undan i princip alla rättsliga påföljder. Visserligen fick ju Sverige betala då lite skadestånd då till de allierade, typ var de 56 miljoner, men man kunde ju ändå inte låta bli att fuska då med växelkurserna för att tjäna en slant där i alla fall då. Så, så men det säger väl ungefär vad det här säger. Men att man slapp undan så, det i sin tur berodde ju på, men det kan man ju se som en, ja, en ren och skär eftergift för det skulle se helt jävligt ut, alltså helt fria bara sådär va. Så det var väl mer någonting som var, för Synskull helt enkelt. Det var optiken driven åt andra hållet. Och det kan man väl nästan tänka sig, då måste ju i alla fall några ha fattat någonting och börja planera för så här kan vi inte ha det. Ja, de har ju rökt oss i flera hundra år, nu måste vi för fan göra om det här, då får vi börja planera lite här helt enkelt. Och sen har det varit då ett antal små försök hit och dit och det har väl inte varit någon sån här riktig koordination på det här av förklarliga skäl. Och det har ju faktiskt inte ens varit möjligt att kommunicera det här och koordinera det här på något mer effektivt sätt förrän de här stora datorerna kom in i bilden och internet fanns upprättat. Där någonstans stod det här den fart och riktning som senare skulle leda till nuet, där vi befinner oss idag. Ja, regeringsplanet flög, flögs fyra mil för att hämta kungen och det kan ju varit lite heja och hurra-rop naturligtvis. Det är, ja, det är speciellt alltså, det här nu. Och kungahusen är ju vad de är, såklart. Och de har så att säga spelat ut sin roll i den här teaterkulissen och de kommer inte att finnas kvar i samma roll och omfattning i vad som nu kommer. Det finns ingen anledning till det. Det är ingenting som gynnar befolkningen på något sätt. Och det finns vettigare saker att lägga sin energi på än att sitta och titta i Svensk Damtidning på det viset. Den kolorerade skvallpressen är bara vad den är. Det är underhållning i den meningen och det fyller egentligen inget syfte på det viset. Man kan lika bra ha underhållning som skapar nyttoeffekter. Det gör inte Svensk Damtidning i så måtto. Däremot har det varit utmärkt med Svensk Damtidning och de här tidningarna utomlands också. hustrur har inte sällan till uppgift att göra sammanställningar ifrån det här. Vem umgås med vem? Vem verkar vara kopplad hit och dit, det är lite sådär, så då har man någonting att göra då, eller vad man ska kalla det för. Det är inte så att djupa staten inte känner till det här och den typen av förhavanden så är det inte alls det. Jaha, och eh, svenska Greenwash-priset går till AP-fonderna, och det kan man ju säga. Det är ju lite sådär speciellt och eh, Jordens Vänner tar upp att de investerar i bolag som Blackrock och Chevron. Och det här ska vi väl komma ihåg då faktiskt och speciellt det här med Blackrock. Det är helt säkert att den här, de här kvantumdatorerna inte har missat bolagsstyrningsdetaljen. De har inte missat funktionen av preferensaktier. Alltså kontrollen. De har inte missat det. De har inte missat det. Helt säkert. Och med tanke på regelverket är det allvarligt att flera av fonderna investerar i bolag som kopplas till bland annat regnskogsavverkning, landgrabbing, fossilgasprojekt och kränkningar av mänskliga rättigheter, säger Charlotte Linkvist projektsamvare på Jordens Vänner, i pressmeddelandet. Och ja... Det är som det är nu det här och det handlar om optiken. Det handlar om att människor ska förstå. Det är små steg som gäller i det här för att skapa den bild hos människor som behövs för att göra dem mottagliga för den vidare information som kommer i det här informationskriget. Det är vad det handlar om. Det handlar om kontrollen över informationen informationshanteringen, den till 80 procent uppgående delen av det moderna kriget. Jag har sagt det fler än en gång. Jag tror jag sagt det nästan varje mys faktiskt. Och det är alltså av en anledning jag gjort det. Det är inte så att jag bara kom på kommer på det varje gång så. Det är viktigt med det här. Jätte, jätteviktigt. Och då är det ju naturligtvis extra, om jag ska kalla det för irriterande då, eller det skaver lite i mig då, när inte det överhuvudtaget nämns av andra som säger sig hålla på med det här arbetet och folkbilda och upplysa och så vidare. Och att de dessutom har en idé att istället för att göra det så är det mycket bättre att ja, springa och rösta på det här systemet eller Ja, kanske rentav starta ett parti och be folk rösta på en själv. Det verkar ju kanske inte sådär jävla bra va? Ja, sådär. Och eh, som sagt att tro att det här blir något bättre om inte folk, eller människor, eller individen utvecklas. Så kommer samhället ändå bli mycket bättre. Men det eh, hur då? Hur då? Ja, ni förstår ju själva. Nu är det fredag i alla fall. Ja, <hör> tack och lov. Då. då är det fredagsmys. har studie antisemitismens roll i förintelsen lärs ej ut då? Och Ja, det är om ni som skriver om det och frågan är väl egentligen vad den här antisemitismen är för någonting. Vad är en semit för någonting som man då är anti? Och De här språkliga glidningarna är naturligtvis bortom pinsamma ur ett logiskt rationellt perspektiv. Det är ju inte ens värt att nämna. Och Då är det ju som, när de börjar med det där, så, ja då är det ju, säg, det sa väl jag rakt av, liksom, då får vi ju riva det där. Det är ju inte mer med det. Det måste vi göra, vi måste ta ner det här. Och, ja, hörde väl av mig och sökte upp Jonathan Leman. Och... Eh, en och en halv timme, kanske. Eller någon timme. Ja, mellan en timme och en halv. Där. Det blev inte en minut, varken ja, sänt eller skrivet eller någonting om det här. Det vill han inte ta i. Men till saken hör väl det att kanske Expo finansieras någonstans ifrån. Ja, just det, så det är väl samma ställe som de här regnbågsprylarna va? Ja, ja. Men om det exponeras nu? Om vi säger att det är... Ja. Ska man exponera kärnan så måste man väl ta det via vägen dit då, åtminstone. Då det är väl ingen idé att låsa in alla som har vistats på Arsenalsgatan 8 och sen tro att resten på jorden bara blir snälla. Nej, det duger inte. Det duger inte. Vi har gjort vår del i det här när det gäller att belysa det så gott vi har kunnat och vi har kört de här föreläsningarna och vi har talat om det. ja det globala underhetstjänstkollektivets framväxt och säkerhetstjänsternas framväxt och så vidare, och så vidare. militärindustriella framväxt, bankegemonin och så vidare. De här, om man ska kalla det för nyckelfunktionerna har vi hållit oss till då, sen har vi tagit de personer som har ingått i det här och de utvecklingsförlopp de har, i sin tur har ingått i och de kopplingar som finns mellan de här individerna och så vidare. Så vi har ju så säga, gjort det här på ett lite annorlunda sätt men det är bara möjligt för oss. Därför att just den här så strukturen som finns här. Det är en globaliststruktur. Den är vad den är. Där. Det här går ju inte att göra något annat land. Nej, men den vad ska man säga, interna befolkningsmässiga opinionen skulle ju göra gällande att det är bara att bomba sönder skiten på en gång. Men problemet är ju med att göra det att då får man ju fortfarande... Då har man ju kvar sin egen del av det här. Det ja, hjälper ju, hjälp ju inte för USA att bomba Sverige. Nej, men då får du inte bort den djupa staten i USA i alla fall, för den finns ju fortfarande kvar. Och de lär ju liksom märka om... Ja, det börjar bli så. Så det är väl inget bra, inget bra sätt. Och det är just det som är problemet. Det här krävs alltså en samverkan mellan länder som lider av samma jävla sjuka. Och det är det vi har sett länge. Och då kommer vi tillbaka till Johannas bilder med Stockholm Globen-arenan och det är Eriksson Globe, då för detta. Och det är bra att minnas. Jaha, och sen har vi naturligtvis då i andra ändan på den här antisemitprylen då så har vi de som har så att säga gjort storartade insatser för det här extra storartade dessutom. De fått hela torg uppkallas i Stockholm för så och massa grejer i Israel då. Som, och han är, och heter dessutom samma sak då, Wallenberg. I det här. och När det gäller religiositeten så kan man väl säga att det verkar inte vara precis den del av tillvaron som man har prioriterat högst då. Faktiskt. Mm. Ja, och vi har ju alla sett bilder då i olika sammanhang på det här i den här synagogan med familjen Wallenberg och så vidare. Mm. Det är lite som det är helt enkelt. Nu är det fotbollsdags igen. Och det här bröd och skådespelsoptiken nu gör ju gällande att det verkar ju vara ruttet bortom... Ja, jag vet inte vad. Och vi kan ju bara nämna det att det är bra att titta på det här lilla klippet med det här med korrumperad fotboll i Sverige. När engelsmannen, den här professorn, uttrycker sig om Stockholmsbyråkratin i det här. Faktiskt. Det är bra att göra det. Bra att komma ihåg. Tänk på att göra det nu. Han säger som det är rakt av. Och där kan man väl säga att vi hickade till lite och kände att yes, nu kommer det lösa sig på tre veckor. <laughs> Nej, det kanske inte var så, men i alla fall. Det var ett steg framåt. VD för Facebooks analystjänst lämnar företaget. Ja, då är det väl... Ja, då är det som det är helt enkelt det här. Då ska han inte analysera på det sätt han har gjort tidigare och det ska tydligen inte Facebook heller göra. Och när sånt kommer öppet då har vi som sagt kommit till en vattendelare. Precis som vi pratade om nyss här då. då. Jaha, politiker tycker att EU är redo att vika sig för USA i handelsfrågorna och det är väl lite sådär speciellt. Och Cecilia Malmström tyckte ju en gång i tiden att man skulle stå upp mot de här mobbarna och de var mycket kritiska då till det mesta som Donald Trump gjorde såklart. Och det är klart, det får man väl förstå att ja, alla vill att det här ska ta slut. Och för det är en rest från Trump som står i vägen för en bättre relation mellan EU och USA säger en diplomatkälla. Och i de här sammanhangen så kan man väl säga så här att i normala fall när man har diskussioner med den här jävla trollfabriken från andra sidan. Då är det ju så också att källa på det, källa på det, källa på det. Det är det ju som kommer då. Och nu har vi ju kommit då till den punkten där man då i till exempel Omni skriver öppet så här att det säger en diplomatkälla. Det är ingen källa. Det är liksom, det duger inte. Det duger inte när så att säga vi som tycker att det här är ett rätt så dåligt system ska föra argument i sak och de nödvändigtvis måste ha källor hela tiden. Det duger inte för vårt vidkommande och det duger inte för deras heller. Det kanske man ska tänka på och, och det är därför det här kommer nu allt mer öppet. Ja, med en källa med insyn. En välinsatt källa ja, och så vidare. Och, och Helt off då. då. Och eh, Jag vet inte egentligen om eh, de orkar sprattla så jävla mycket länge till. Det verkar lite svårt att, att se det. Och eh, Amazon, då det här förnämliga företaget på teknikbörsen Nasdaq säger väl en del och varumärket säger det andra. Och sen kan man väl ändå ja, tycka att eh, de vill, ha ett, nu vill de ha ett smart kylskåp. Och eh, det är ju som sagt, och det här kan man ju koppla då till livsmedelsaffärer. och sen kan man då, Amazon jobbar sedan ett par år tillbaka på ett smart kylskåp som kan hålla reda på innehållet och analysera användarens köpvanor och förespå vad som behöver beställas. Kylskåpet ska även kunna genomföra beställningen och se till att varorna levereras samt hålla koll på utgångsdatum och rekommendera recept baserade på vad som finns tillgängligt, hävdar då källor till Business Insider. Och det är väl ungefär vad vi just pratat om då. Men och då kan man ju säga då att om det nu är möjligt att göra så, tror de kanske, kan man tänka sig att det här redan finns då en typen av maskiner som kan det då och kanske till och med lite värre ändå då. Kanske, vi har sagt det någon gång, så här, först är det hemligt och, och sen blir det militärt hemligt och sen blir det immaterialrättsligt skyddat. Så. Mm. Det är liksom så det är. Och de här kvantumdatorerna, de är vassare än ett kylskåp helt enkelt. Så. Och, och ja, de klarar av lite mer än bara det här då. då. Det vad som ska beställas och ja, så vidare. Analysera köpvanor och förutspå vad som kommer behöva beställas. Det är faktiskt rätt så säkert att lite till faktiskt. Men det tror jag ni inser nu vid det här laget. I det här myset i alla fall. Och det finns en historisk aspekt på det här med islam kontra kristendomen i Europa som är intressant. Det handlar om med den där och det handlar om Konstantinopel. Och det handlar om de strategiska förträngningarna och handelsrutterna mellan Europa och bortre Asien och Kina. Det här är värt att kolla lite på för många tror jag. Det är rätt så bra. Och till det kan man dessutom lägga den här frågan med Doggerland ovanpå det. Hur är det här egentligen? Hur har det varit? Mm. Och historien är som är bekant inte vad vi har fått till oss i det här. Den är någonting annat. Den historia som beskriver verkligheten alltså. Och strejk i Hollywood. Vi minns ju att Donald Trump, han blev av med sin stjärna på den här Hollywood Walk Boulevard, Walk of Fame, Var det inte så? Och han, dessutom gick, gick han ur, det här, fick han sparken ur den här fackföreningen. Han var ju en tid, en rätt så känd sån här, ja, var det en dokusåpa eller kallar man det för realitysåpa kanske? Som han hade då, det här, när han då skrek att du har fått sparken, du får sparken, you're fired. Så, och ja, det är ju inte utan att man tänker sig att just det stuntet var en del i regin. Att dra allmänhetens ljus, eller verklighetens ljus till det här, för allmänheten. Och ja, kan stänga ner hela filmindustrin, det får man väl ändå säga verkar lite drakoniskt. Och ja, vi minns också, tidigt bollen, vem som var där för att politisera filmindustrin. Han hette Oliver Karlsson, arbetsnamnet Tacker. Det kommer vi ihåg och han var väl inblandad i det här med kommunismen va? Kommunism! <hier> ja. ja, det var han ju. Ja. Han var väl lite grann med på det där med makarna Rosenberg också tror jag. Någonstans där i faggorna. Det var då någon som smugglade den här atombomben till Sovjetunionen. Så de fick ett atomvapen så att de kunde bli en kärnvapenmakt och så vidare. Mm. Men den djupa staten fanns i Sovjetunionen. Den försvann liksom inte bara för att Sovjetunionen trillade ihop, utan den var kvar ändå. Alltså. De här enskilda nyttomaximeringsintressena, de är Sjökvistare de. Alltså by nature, de har en kaps för allt. En kaps för allt alltså. Och de kan flytande lögn helt enkelt, de ljuger flytande. Och det är ju bra att minnas i det här. Nu har de gått hem på det länge och eh, så länge inte tvärkommunikationen var så, i horisontalplanet då, så stark som den blev med plattformarna så klarade de sig väl hyfsat då, då. men det blev ju lite så jag ser det tråkigare naturligtvis när kineserna fick upp farten då på sin teknologiutveckling. Mm. Och De var liksom inte dummare än att de begrep att det här med kvantatorer var rätt så viktigt. Och Vi såg ju tidigt exempel på när man lyckades ta sig in i tillverkningskedjorna för elektroniska komponenter. Alltså och hur man lyckades få in de här grejerna i efter 35 man Och då kan man ju säga så här, har man lyckats få in efter i f då kan man vara helt säker på att då har man lyckats med en del annat innan också. Så man sätter man det ur, eller ser man det ur det större perspektivet här, och tänker sig så här att, ja men det var väl i alla fall rätt lång tid innan Donald Trump. Jag menar om man nu har lyckats med den lilla bravaden, så får man ju nästan anta då någonstans att, det här som sker sen med Donald Trump, det är ju rätt så kraftigt planerat helt enkelt. Det är, han kommer till dukat bord alltså. Och han är väl insatt i vad han ska göra. Han förstår det här vad han ska göra och han är dessutom duktig på att göra det. Han är duktig skådis sådär. Inte ett ord av det han sa på de här Apprentice, dokusåpan där, var väl särskilt ja, egentligt menat. Det var nog teater alltihopa. Han är otroligt bra skådespelare, måste man nog säga. Faktiskt. Och den verkar vara också dessutom en otroligt stor själ. Så med tanke på alla de chanser som ges till de här människorna. De får hur många chanser som helst till att bättra sig. Och det är väl sant? Det är så det måste vara. De måste få chansen att bättre sig. Med det sagt så har man alltså med det inte sagt. De ska inte komma undan ansvaret för vad de faktiskt har gjort. Absolut inte. Men de ska lika fan få chansen att bättra sig. Människor kan bättra sig och det måste vi fortsätta att tro på. Annars kommer det här gå illa för oss allihopa. Ja, höstfloden i Västerdal. Älven når nu rekordnivåer men elen är dyrare än någonsin. Det är alltså inte bara att stå på fullt ut med de här kraftverken. Nej, nej. Är Det var, Är inte det konstigt? De har rekordnivåer och, men de kan inte... Nej, det, är inte, det, är inte, det går inte bara att köra verken för fullt och så blir elen billigare. För produktionskostnaden per energienheten sjunker väl rimligtvis ändå, vid ökande volymer? Eller är det tvärtom nu fortfarande? Eller hur är det här egentligen? Ja, hur är det här egentligen? Och de här propellrarna, alltså, vad gör de egentligen ens? Vad gör de? De är konstiga de där. De står på så många platser. Det är märkligt. Tänk vad mycket mer energi vi måste komma oj, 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 det är konstigt. Men som sagt, miljörörelsen har sin svanesång på ingående helt enkelt. Det är bara så. Det kommer, eller ja, klimatrörelsen ska vi väl säga då, eller klimatneurotikerna till och med. Och ja, vi tror nog någonstans att det kommer ta en ände med förskräckelse för många människor i det här också. Det kommer inte bli så lätt att inteckna sig så hårt till någonting som var så in i helvete galet. Då, alltså, Det kommer att bli svårt att gå på ja, gatorna som Mr Walker, alltså, som en vanlig man eller kvinna. Han som var Fantomen. Alltså. Ja, så är det med den saken. Och eh, ja, det Trängslet är ett bra ställe att tänka på, och hålla ögonen på just nu. <laughs> Men jag tror faktiskt att man har även nere på detaljnivå kontroll på de här delarna. Jag vet att man har det i en rad olika avseenden. Jag skulle bli oerhört förvånad om man inte har det på fler. Alltså. Och det här jävla mördandet, är du inte rädd och så vidare. Alltså. Nej, men nu är det ju så här då att man har då så att säga räknat på det här ordentligt alltså. Och sen har man då naturligtvis satt på ett rejält stackel, fast nu är det rakkniv i det där skäret då. Så ja, man har väl sagt helt enkelt att nu är det som det är det här. Och nu rättar ni in er helt enkelt. Och ja, CIA är ju en förnämlig struktur naturligtvis och det har vi tjatat om, ja, jag vet inte hur många gånger. Och det handlar ju liksom mycket om vad ska vi med de här jävla strukturerna till. De är ju liksom de är helt förfelade av, ja, till grunden av det enkla anledningen att de är startade av fel intressen och har fortfarande de intressena som främsta uppdragsgivare. Hur, hur, hur skulle det kunna bli annat än fel? Det kan jag, har ju jag aldrig någonsin kunnat bli något annat än fel. Och nu i den här tiden då med det informationsklimat som råder här och när det moderna kriget består av till 80 informationshantering. De har ju haft i uppgift att förleda, ljuga och bedra oss och att ja, skriva ledare i tidningar till jag vet inte vad liksom i de här sammanhangen. Det är ju liksom rena opinionsbildningsorgan och frågan är liksom är det här, är det här någonting av godo egentligen? Och, och det blir inte så där, äh, svin svinmycket bättre egentligen när man, man man kan nästan säga så här att eh, normalt sett så, de här underrättelsetjänsterna har ju sina huvudkontor i olika länder, i olika platser och så vidare. så har massa underavdelningar och så vidare. Men det, den stora grejen i deras verksamhet är ju så att säga informatörerna från lokalbefolkningen. Och det är därför vi har den här frågan med de här tolkarna som måste släpas hit och dit, för de kan ju en hel del om narkotikahanteringen och det här. Och massa ob an annan obskyr verksamhet. Förmodligen en och annan liten unge som har åkt med någon transport som de inte skulle åka med. dem och uttrycker mig lite hovsamt sådär i den delen. Och eh, ja, kommuniken då i det här fallet, det här är en artikel från eh, Gateway Pundit då, där skriver man så här att och Det handlar då om att är, ja, det är en katastrof, alltså det är dags att börja om igen. Och det, det får man väl kanske säga så här att det, ja, det kan man säga att det är en katastrof och det är dags att börja om. Och frågan är vad det är man ska börja om med och vilket syfte det ska ha. Den här strukturen den är lika död som, ja om vi ska säga som så, det svenska politiska och rättsliga systemen är. Kommunikén betyder, belyste kampen om, som spionbyrån har när den arbetar för att rekrytera spioner runt om i världen i svåra driftsmiljöer. Alltså. Och eh, Under de senaste åren har motsatta underrättelsetjänster alltså, i, i länder som Ryssland, Kina, Iran, Pakistan jagat CIAs källor och i vissa fall gjort dem till dubbla agenter. Det är, som vi har gått igenom också många gånger. Alltså. Det är ju inte så att man ja, avslöjar vederbörande och så mördar man honom då eller henne. Så gör man inte. Utan nu är det vi som har stackret på dig istället. Mm. Och så fortsätter du här nu och låtsas som ingenting. Mm. Och så matar man då motståndaren med fel information. Medan mot identifierade specifika antal informatörer, vi pratade om det här förra gången också, som greps eller dödades, stod det att antalet som vändes mot USA inte var helt känt. Punkt, punkt, punkt. Ja, men det kan man säga så här. Man kan väl säga att med ganska stor sannolikhet så är numera CIA rätt så kraftigt infiltrerat av andra länders underrättelsetjänster. Och har man dessutom kvantatorer till sina förfoganden då i andra länder som dessutom koordinerar de här insatserna. Ja, då är risken att CIA skulle vara någonting annat än helt jävla värdelöst och kriminell verksamhet. alltså Det, det är en blir försvinnande liten, även om det för all del alldeles säkert finns ett antal människor inom ramen för den här organisationen och inom ramen för FBI också, som faktiskt tror på vad de gör och menar väl och aktar sig jävligt noga för att begå allt för grov brottslighet. Sådär. Jaha, ibland greps inte informatörer som upptäcks av kontradiktoriska Eh, underrättelsetjänster, utan den förvandlas istället till dubbelagenter som matar dess information till CIA, vilket kan ha förödande effekter på insamling och analys av underrättelser. Pakistanierna har varit särskilt effektiva inom detta område, sa tjänstemän. Och det kan man ju faktiskt sluta sig till när man konstaterar hur det har gått med de här talibanerna och situationen i Afghanistan. Det kan man ju livligt föreställa sig. De har ju den här paraplyorganisationen då. Där det finns ja, det är tre militära underrättelsetjänster som har man en paraplyorganisation ovanpå det där. Och eh, ja, vad ska vi säga? Lycka till CIA! Och, men eftersom eh, svenska underrättelsetjänsterna har så fint samarbete med CIA. Mm. Eller kanske inte svenska underrättelsetjänster är medvetna om det här. Mm. Vad står de någonstans? Är de till för befolkningens bästa? Har de hela tiden motverkat CIA? För CIA har ju uppenbarligen håller på sprunget sprungit väg. Mm. Hur är det där egentligen? Ja, det får vi se helt enkelt. Fast det är ju lite sarkastiskt hållet naturligtvis. Vad som är mindre sarkastiskt hållet då det är Lulukarters besvikelse på SVT över att hon var först i metoo-svängen och inte får vara TV-stjärna längre, för den sakens skull. Och där har vi nivån på Aftonbladets eh, ja, folkbildningskvalitet, helt enkelt. Det är ju fantastiskt. Fantastiskt. Inte ett öga torrt. Stackars Lullu. Ja, ja. ja. hon är den första ja, kända svenska profilen som uppmärksammar det här. Då, alltså. Nej, nah, Pilutta alltså. lullu lu, lu, lu. Ja, ja, men det är säkert bra. Mm, det är nog många som tycker det också. För att göra skadan lite värre då, skulle man kunna säga, för den svenska folksjälen, så kommer man med en studie nu, att det finns något som heter covid 2 Och det beror på att kroppen går in i ett attackläge då. <laughs> Allvarligt talat alltså. Ja, nu börjar det bli nivå på det, Och Det kan man ju skratta åt, sådär, men man, man får vara lite lugn också i det här. Och det är, som vi har sagt tidigare, om man nu har haft den djupa statens strategiska planering, till och med omfallsplaneringen, alltså, ifall någonting annat händer, då så att säga i jättestor omfattning, alltså. Tillräckligt stor omfattning för att djupa staten inte ska ha någon som helst informationsfördel. Men det gäller ju så att säga att mörka det då. Det får man inte tala om att det är så. Utan det är någonting som, den djupa staten måste ju befinna sig i ett tillstånd av tro. Alltså, de måste tro att, eller den måste tro att, i alla fall i tillräckligt stor omfattning, att den faktiskt sitter med försteg på informationen, i informationskriget. Och det gör den alltså inte, men det kan man inte tala om. Och sen spelar man det här utifrån det alltså. Och det är så man har spelat det här. Man har liksom från djupa statens sida trott att man lockar Donald Trump till en massa olika saker. Verkligheten har varit den att det har man inte alls gjort. Utan han har tagit andra vägar som de har tyckt var lite konstiga sådär. Mm. Det är lite speciellt i det här. Det är lite annorlunda kanske än vad många hade tänkt sig. Och då kan man säga så här också, eftersom man vet att det här systemet är skuldmättat, och man vet att man inte kan säga att när vi har lurat er allihopa och, och berikat oss själva på er bekostnad, det kommer inte bli någon bra förklaring och absolut ingen ursäkt. Det, då kan man säga så här att då, ja, då måste man hitta på något och då kan man ju säga så här, och vi har ju sagt det tidigare då, att den här covid-10-historien är ju gammal då, väldigt gammal. Och ja, gensaxen är ju så gammal så Arne han har varit orolig för effekterna av den där i 20 år. Då, sådär, och, och det var ju Arne, han var ju inte med på hemlighetsmakeritiderna så att säga, när det var hemligt. Han, inte ens när det var militärt hemligt var han med, utan han är ju med numera när det är så att säga, ja, immaterialrättsligt skyddat. Han är ju rätt långt bakom i det här. Och Då kan man väl säga så här, om man med häns hänsyn taget till det och det klarar kvantdatorn ut att klura ut om ingen annan skulle göra det. Och vi har ingen kvantdator och klarar av att klura ut ändå. Alltså det, ja, ni förstår, alltså det, det här är ju gammalt. Riktigt, riktigt gammalt. Och då är även det här då liksom pandemitricket, är ju liksom någonting som det har man ju fattat då. Och det, det är ju därför de här ja, informationsförmedlingarna ser ut som det gör. Det pratas liksom om Ja, de här vaccinerna då. Det, när de kom, då de här sjukdomar, spanska sjukan och så vidare. Så där. Och, och ja. Det är ju vad det är det här helt enkelt. Och då får man ju nästan tänka sig, men det måste man ju göra. Fattar inte den här jävla datorn någonting då liksom. Ja, men, eller kanske det var så att man hade kontroll hela tiden på det här då. Man visste att pandemin skulle komma och man lät den komma. och den var ju inte så liksom. Och den kanske rent var ut, var liksom styrd i det här någonstans också. Så. Mm. Och sen visste man att man skulle ha ett vax. Och så tvingade man fram det här vaxet. Och, och sen visade det här vaxet sedan, man kanske innehålla fostergener eller så. För syftet i det här optiken. Ja. Mm. ja, men det kan ju vara bra kanske. Och det är väl liksom, inte det är lite plant paranhood så säg? Och där är det lite RFSL också. Och, och vips så är det regnbågsrörelse sen är det regnbågsrevolutioner och får man ju ihop den här påsen till något. Ja. Som har legat i säck. Ja, ja, ja. ja. Mm. Vi får se, helt enkelt. Många kommer bli förvånade. Det är helt säkert i alla fall. Jaha, ett kommer att meddela sin avgång, den kristdemokratiska reda ledaren i... vad fan är han nu då? Han är i... Det står det still här. Det är, I Tyskland måste det väl vara ändå. Ja, just det. Precis. Och eh, det där är ju lite sådär eh, Lacho, kanske. Här får man nästan tänka efter här. Vem var, det, vem var det som vann den här då? Och vart liksom... Är ju, ny, ny, ny Merkel ja. Men var inte det, det är ju, någon korruptionsutredning? Verkar det inte bli lite ont om ledare här nu hastigt och lustigt helt plötsligt? Är det så jävla lämpligt? Nej, men Det måste vara slumpen bara. Så det, har ingen, så det, det är inte planerat. Det, är det inte. det finns inte en möjlighet. Så, så nedre skulle väl ingen vara som planerar något sånt här. och, och liksom, Nej, då skulle någon ha sagt något. Svenska medier om åtminstone skulle ha sagt något. De är faktiskt bland de bästa. Vi är en demokratisk, ett demokratiskt land i det här avseendet såklart. Eller så är det som vi säger. Jaha, USAs farhågor besannades. Europa i Rysslands klor numera. Och eh, ja, Ryssland har meddelat då att man kommer hjälpa Europa ur det här läget med de här gasproblemen som man har. Det var väl förargligt, var det inte det? Det får man väl säga ändå. Mm. Och hur var det med NATO där alltså? hålla Tyskland nere med Deutsche Bank och Nato inne för att hålla Ryssland ut från samarbeten och hur var det Och vem har det gynnat egentligen? Det vet vi inte alls. Ingen aning. Ingen aning i något så här sammanhang. Och ja, det blir... Som det blir. Och Putin kommer naturligtvis att... Ja, han har ju då erbjudit att stabilisera den här marknaden. Och när han är sådär snäll mot Europa då, då kommer han givetvis att invadera. Det är han, naturligtvis. Och, och det ska ju bli faktiskt skönt att se våra politiker få rätt i det här äntligen. alltså. Nu har de skränat om det hur länge som helst. Hur länge som helst. Och, Ja, jag vet inte. Nu kommer det ju kanske också komma fram lite grann om det här med ubåtsjakter och sådana här grejer. alltså, och Det var ju liksom inget läge att komma och tjata om den djupa staten. Men om vi säger så här istället då, att den djupa staten fanns ju i Sovjetunionen och det här var ju så att säga skymningen redan då, alltså, mm, 81. Även om man blåste ju upp det här rätt så ordentligt, det här kalla kriget. Men fast det blåste upp så blev det ju aldrig någon riktig invasion. Vi som en gång tillhörde det här invasionsförsvaret. då. Vi såg väl liksom rätt så klara tecken på att det här var, det var rätt mycket så att säga, propaganda i den delen. Och ja, och det var ju allting var ju på ett sätt där borta i hemska Sovjetunionen och så. Mm. Ja, och den som inte minst det där kan ju med fördel läsa på. Det har kommit en ny bok nu faktiskt och ja, vad ska vi säga? Det finns många som i dagens läge, de lever alltså fortfarande och, och är inte helt mossiga som förstår att det här var någonting annat än vad de upplevde en gång i tiden. Så är det också. Så är det också. Och det var bara människor och beteenden i Sovjetunionen också. Och det var inte omöjligt att muta de här människorna. Det fanns korruption i Sovjetunionen. Alldeles, alldeles säkert. Och det här är ju det mest fantastiska av allting egentligen. Det fick man minsann lära sig, att det var så korrumperat i Sovjet. Alltså. Det var ju, som de, jag tror det började på kadettskolan faktiskt redan. Det fick man lära sig, det var mycket korruption där grejer, okej? Okay. Oh. Men, men eh, militären gick inte och korrumperade, korrumpera? Nej. nej, ingen alls. Ja, och sen när det här föll visar visade det sig att de sålde ju allt som satt löst. Va? Och lite till. Ja. Kan det ha varit så alltså. Att man beställde en ubåt. Kan det vara så. Ja. Det skulle kunna vara så. Och det kommer kanske visa sig. Vem vet. Det skulle kunna vara någonting att bita i för Carl Bildt. Mm. Det finns några till. Som kommer att tycka att det här är tråkigt snart. Det är jag tämligen övertygad om. <kör> Jaha. Hur som helst. Analyser då. Machiavelliska ryssar i Europa. I Europas sikte. Jaha. Det är ju som det är. Och gaskrisen som råder i Europa är ingenting som sker ofta och effekterna av bristen kan drabba människor hårt, skriver Blombergs John Authors. Och det är också det här med namnen återigen, det här med och dåligt uppbyggda lager, ökad kinesisk efterfrågan och den mer hotande klimatkrisen ligger bakom. Men enligt Authors är Ryssland främst att skylla på. Och ja, det, det kan antas vara ett illvilligt eller rent av machiavelliskt beteende från ett land som vill frysa ut Ukraina och leverera gas genom den omstridda Nord Stream 2, skriver han vidare. Krisen har fått den ryska jätten Gazprom att hamna på Europas svarta lista, noterar Katja Golubkova och Vladimir Soldatkin. <laughs> Ja, i en Reuters-analys. Ja, Enligt kritiker använder nu Gazprom gaspriserna för att få igång gasflödet genom Nord Stream 2 och få igenom sina intressen, något som ryssarna hittills förnekat. Ja, men ja. det kan inte vara så roligt för dem nu, men de är för gulliga den åldern helt enkelt. Eller för goa brukar vi säga va. Jaha, för 18 för. Det... <laughs> ja, nu tar vi lite bröd och skådespel igen då. 18 före detta NBA-stjärnor gripna i va. det kan man ju säga är lite sådär älgest va. Och, och då har man alltså... Då, då, alltså... Det är ju liksom en sån här... Fattig är, det här. Alltså. Och så, så det får man ju faktiskt ha en viss förståelse för då att man, man har då, de här 18 som har så dålig lön då, NBA-spelarna där, de, ja, de har gripits i alla fall och frihetsberövats. Och anklagas nu för att ha förskingrat pengar från den amerikanska basket-toppligan. Rapporterar NBC News. Alltså, för detta basketproffsen anklagas för att ha begått ett bedrägeri mot basketligans välfärds, välfärds och sjukvårdsprogram. Och på så vis kom över motsvarande 35 miljoner kronor. Och ja, jag vet inte. Det är klart att äh, grabbarna måste ju ha en slant liksom. Det är ju så. Och har de för dåligt betalt får man ju finnas i det va. Som ligger. Ja. Och eh, det kan man väl säga så här, möjligen kan det ju vara så också nu i det här dagens informationsklimat att människor uppfattar det här som lite väl kanske kanske. Gravarna springer runt och leker på dagarna. Ja. Det är ju liksom inget, det är inte något särskilt produktivt det här alltså. Den realvärdeskapande effekten av basketspel, den är ju som den är liksom. På så vis. Faktiskt. Ganska så ovillkorligt är det så. Så det är ju naturligtvis den... Ja, det opinionsbildningsmässiga nettot av sådana här små publiceringar av information, det blir naturligtvis att alla kommer tycka att de här basketspelarna är jävla bra människor alltså. Sådana skulle vi ha fler av stående runt om i olika sammanhang. Det är ju... Ja, det är mycket med det där tycker jag. Faktiskt. Och den saudiske kronprinsen MBS då, han ja, köper Newcastle United, bröd och skådespelsfirman där, eller ja, fotbollslaget i alla fall. Och det kan man väl tänka sig i det här läget att, ja, undrar man känner Boreas Jansson, han nordanvinden. Och ja, Hashtag där nordanvinden och ökenvinden mötas, skulle vi väl kunna säga då, då. Lite snällt sådär. Men det passar säkert väldigt bra det här nu. Och det är naturligtvis inte alls planerat. Givetvis inte. Och ja, den lilla penningvaskaren EA A då. då den är faktiskt en av den jättestörsta i världshistorien vågar jag nog påstå. Den är inte rädd alls om varumärket konstigt nog. Det här immaterialrättsliga det spelar ingen roll alls längre. Utan det är ju någonting annat här. Och eh, de har ju ett sådär här omåttligt populärt spelserie. Fifa kan komma att byta namn. Och, och det kan man ju tänka sig faktiskt. För det här Fifa verkar ju då liksom ligga lite i märket just nu alltså. Och kan det vara så att de här andra åtgärderna som till exempel MBS gör, som springer och köper den där fotbollsklubben då, kan det ha något med det här att göra? Mm. Det kan ju vara så. Mycket kommer att bli annorlunda, mycket är planerat. Det är många perspektiv det här handlar om. Det är 360 grader och det konvergerar. Det ska in någonstans, men kärnan kommer sist, av det enkla skälet att det underliggande måste saneras före. Så är det. Det handlar om opinionsbildning. Det handlar om optiken. Det handlar om att människor ska förstå. Det handlar om att individen ska utvecklas. Ja, och så hörde ni det en gång till. Ja, men vad fan, inte det nu också. Så slår energikrisen mot företagen. Wallenbergbolaget försämrar vår konkurrenskraft. I dagens industri i Höganäs gäller det då. Och ja, det var väl synd helt enkelt. Men ja, det verkar ju någon precis som att den här oturen som nu börjar hela tiden slå mot de här investor Alltså det är ju lite karmavarning på det där. Kan det vara så alltså? kvantumkarma, kanske man kan säga då, tror jag. Jaha, pengar direkt till hushållen för att klara rekordpriser på energi. Och det kan man väl säga för är då en medborgarlöneförhöjning. Det är ju lite sådär... Äh, vänligt, kanske. Mm. För vi kan väl inte ha haverier i bankernas balansräkningar? Det verkar ju jättedumt. Eller? Eller kan vi undvika det på lång sikt verkligen? Det är det inte lika bra att ta tag i det här på en gång? Nja, eller jo. Men vänta här nu. Det kanske kräver att vi måste ha en tillräckligt medvetet, medveten befolkning. För att hantera uppkomsten av den situationen. Mm. Mm. Att inte människor sitter och känner sig rika för att de har en massa andra människors skuldsedlar inlåsta någonstans. Eller deponerade någonstans i form av ettor elektroniskt. Och det är det viktigaste i deras liv. Mm. Ja, ja, det är som sagt, vi får se. Det är en bit att gå alltså. Så det går inte att göra det där på en gång. För då blir det kaos. Då blir det kaos. Jaha, Stockholm 1897 till 1929. Det var en trevlig video vi fick skicka till så Där kan man säga att det händer en massa intressanta saker. Och det här är ju en period som vi har tjatat om i rätt lång tid alltså. Och saker som hände, framväxten av en massa saker, parlamentarismens framväxt och så vidare. och Jättemånga saker som hände här. Och vår historia har inte riktigt meddelats oss på det sätt som kanske vore önskvärt med avseende på hur verkligheten har sett ut och tett sig. Det hade varit bra om vi hade fått en annan historiebeskrivning idag, kan vi konstatera det. Jaha, sagan om Karl tog vi upp igår, en, ett Youtube-klipp från 2013 och det är ju som jag konstaterade och när jag tittade faktiskt på den igår. Och ja, ja, vad ska jag säga? Lite spädare ålder. Eh, I övrigt eh, pinsamt lik i uttrycket. En begränsad utveckling från min sida skulle man väl kunna säga faktiskt. Och jag får rycka upp mig där lite grann. Jag får byta stil helt enkelt och bli lite bättre verserad, tror jag. Jaha, nya förslaget studielånet kan bli tio gånger Det kommer glädja alla studenter, givetvis alltså. Det måste det ju göra. Men hur ska vi få folk att vakna och engagera sig? Ja, när man kan säga så här, det att det sparka svenska på penningpungen, det verkar vara den enda metoden alltså. Och det måste sparkas ordentligt. Det blir inget tänkande annars. Det blir inget tänkande annars. Och sen måste de så att säga behållas, hållas på sträckbänken en bra stund också och lida ordentligt. Så, och, så att de samtidigt kallnar och hinner med lite eftertanke. Och inte bara befinner sig i stadiet av hämndlystnad. Där kommer det inte bli något bra. Den typen av handlingar i effekt ska vi undvika till varje pris. För om man inte har tillräckligt nykter syn eller kall syn på tillvaron, ja då blir man garanterat offer för sina egna känslor. För det finns alltid några som kommer vara pigga på att utnyttja det då och slå mynt av den känslostyrningen, de primitiva känslornas dominans. De här människorna är otroligt lätta att lura då. Ja, som sagt, det är vad det är. Och eh, vi tog upp en annan grej också, en minnenas parad, och skrev vi då om det här. Det var någon som hade gjort ett Youtube-klipp då om kritik kring den fria och det är alltså med viss sorg vi gör det där alltså. Det är så tragiskt alltså och det, det är ganska viktigt att tänka på också. Det finns Många svaga människor i det här, som hoppar på de här enkla grejerna då någon säger någonting och så är det nog tror de då. Ja, för den var snäll mot mig någon annan gång och så här. Och det finns en oerhörd tragedi i den delen. Det, det får man också tänka på, många människor rår faktiskt inte för. Alltså det finns, det finns alltså en oförmåga i människor också, riktigt riktig genetiskt betingad oförmåga att göra olika saker. Det är bara så alltså. Du kan inte kräva folk som är 1,50 långa att de ska hoppa två meter i höjdhopp. Det går inte. Och sen finns det då naturligtvis på, så att säga, det psykosociala planet finns det ju liksom andra begränsningar hos människor. Många kan man motsvara 1,50 långa ur det perspektivet alltså. Och då får man liksom inte bete sig för jävla Så meningen var jag alltså inte varför... För det var ju många som frågade då om varför jag ens publicerade den här grejen. och Det, det är ju så att säga inte... Ja, det är inte särskilt trevligt alltså. Det där. Ja, men jag la dit en glad gubbe för jag ville att folk skulle tycka att jag var liksom svinig då. Men jag har ju skrivit några kommentarer där så att... Det är ju liksom lite tra tra tragiskt det är Det är tragiskt och ingenting annat. Och det får vi leva med och vi måste hantera det också. Och vi måste kämpa för de människorna. Gissa om vi måste kämpa mer för de människorna än de som går lätt över två meter? Ja, gissa! Vilka kan det bli? Och det måste man tänka på. Men samtidigt har det ju varit så att vi kan inte liksom börja med dem. Det går inte. Då kommer vi ingen vart allihop. Men vi måste bli fler som drar. Och sen måste vi så att säga hjälpa och uppmuntra på folk bakom att plocka med sig, förklara på ett pedagogiskt sätt varför, vad är det här för någonting egentligen? Vad är syftet bakom det här? Vad kommer det här leda till för någonting? Och så vidare. Ja, vi har en massa bra grejer att berätta naturligtvis. Och Jesus då då, här tillverkas diamanter av kol dioxidutsläpp då i SVT och ja, vi är på den nivån alltså. Vi är på den nivån nu. Och det kanske man ska tänka på. Eller? Det kan man ju tänka på tycker jag i alla fall. Jaha. Ja, vad ska vi säga? Dan Bongino har publicerat en video och den handlar om Joe Biden och där kan man säga så här. Jag skriver så här. Den som har lekt den leken vet exakt vad han håller på med. Det var en lek som jag lekte som barn med min lillebror faktiskt. Vi lekte alltid den leken. Alltid vi pratade i leken liksom sådär. Och det gick i princip ut på att man kopplar på ett ord hela tiden i mening. Och så drog man det ordet ja, i, en, i ett annat sammanhang. Och sen så bytte man då... Ja, man berättar någonting och så där, så tog nästa vid hela tiden. och Så kunde man göra långa tirader. Sådär, och Det här är ju fantastiskt att se Joe Biden. Han vet precis vad han håller på med. Alltså. Han har lekt den här leken som barn. och, och, och ja, Så kan man ju då liksom koppla han till Johan och hans son heter Johansson och så där. Och, och så håller man på på det där viset. Och, och han så. och gjorde och Det är ju lite sådär, där. att se Joe Biden göra det när han håller tal och ska då föreställa sig vara president. Så sen är han inte. Det är helt säkert. Inte den gubben som pratade igår i de här sammanhangen i alla fall. Det är faktiskt så. Ja, det är viktigt att tänka på också. Och sagornas alvhem, Gandalf den äldre, ska ha levt omkring år 700. Nu börjar det komma fram en massa saker kring det här. Det handlar om det här med Doggerland. Det handlar om vikingar. Det handlar om handelsrutter. Det handlar om strategiska förträngningar. Och så vidare. Det handlar om den historia, den del av vår historia som faktiskt har dolts för oss med uppsåt. Så är det också. Och det finns nog rätt mycket som är väldigt, väldigt viktigt att känna till i de här sammanhangen. Och det här Anna Närby-projektet som Himmler arrangerade. Samma Himmler som förhandlade med Hewitt via Masören om att avsätta Adolf Hitler. Och vem som låg bakom ju i det. Enligt CIAs dokument är Wallenberg. Oh, det var konstigt, eller hur? Ja, det är konstigt. Det här projektet, Anna Närbe, hade en annan deltagare också. Han heter Sven Edin. Han skrev Borgårdstalet åt kungen. Det fanns, nämndes i den här videon vi pratade om nyss, Youtube-klippet där. Och och, ja, han hade ett Sven Hedin-institut. Och där handlade mycket, att samla in de här olika grejerna. Och det här är liksom Indiana Jones-filmerna då i princip. Det handlar om. Och den, hans Himalaya. Resor och Nepal och allt vad det var. Det ska man tänka. Den här delen av historien är inte fullt så känd för den svenska befolkningen i allmänhet. Av en anledning skulle jag vilja påstå. Jaha, och... Då blir det jättetråkigt då för Donald Trump. Han åker ut från den här Forbes-listan och den här familjen Forbes är minsann kopplad också till Sverige i de här sammanhangen och det har vi haft uppe vid några tillfällen. Och Det ska ni gärna titta på. Det handlar naturligtvis om Ostindiska kompanier, det handlar om 1800-talet och så vidare i den här delen. Och eh, ja, den, de, de, de som har den här listan. Men hur som helst, nu var det så att eh, Trump, han åkte ut då och de här Big Pharma då, ja, Mo Mo Modernas då, verkställande då, de eh, kommer in där alltså. Ja. Mm. vad säger det för någonting då? Mm. Han tjänar väl inte så mycket pengar på att vara president eller va? Jag visst, han tog ingen, han tjänade kanske mycket pengar. Jag kommer inte ihåg riktigt. Ja, mm. ah, ja. Det är som sagt, eh, ja, det är flera medier som tar upp det här med diamanterna, så det är nästan värt att ta upp. Det är verkligen seriöst alltså, för att inte säga seriöst värre då. Och eh, ny jätteorder för Permascand, det är ett sånt bolag som ligger längs Jungan. Och längs Jungan har alltid varit en speciell miljö under det förra århundradet, så att säga. Och de här bolagen har oftast en rätt så god anknytning till samma gamla vanliga globalistintressen. Och hur som helst, när Permascan då får en order värd 180 miljoner så är det bara att le, säger man här. Och det är från ett amerikanskt företag. Det här amerikanska företaget kan man säga är skäligen misstänkt för att vara kontrollerat av de som motverkar den djupa staten, så kan man säga, för det finns ett rätt många, så att säga, Investor-kontrollerade intressen i, längs, eller längs Ljungandalen där. Det kan man också konstatera. Det är bra att komma ihåg. Det är därför Sundsvall blir då, ja, Indiens kutta höll jag på att säga, men Sveriges kärna i de här sammanhangen. Och ja, jag har sagt det förr, det här med vem som startar eller bildar den här stan eller grundar den här stan och vad som har hänt sen, det är, ja, det har vi berättat om helt enkelt. YouTube däremot, de förbjuder klimatförnekare och det är ju en intressant grej naturligtvis, det här med ja, Google -ägda YouTube förbjuder klimatförnekare från att tjäna pengar på sitt innehåll genom bland annat annonser, rapporterar sajten Axios. och det är bland de mest långtgående åtgärderna ett techbolag gör för att motverka desinformation. Och ja, vad ska vi säga? Det innefattar innehåll som menar att klimatförändringarna är ett påhitt som förnekar längre studier som visar att klimatet blir varmare och som förnekar att utsläpp och eh, människor bidrar till den globala uppvärmningen. ja Ja, vad ska vi säga? Nu får väl folk eh, tänka till kanske vi ska säga då och det hoppas vi att fler gör nu, för det är speciellt och det borde man om inte annat kunna tänka sig att göra när man från ja, en studie visar då att för 200 kronor i belöning skulle fler ta vaccinsprutan och det kan man ju säga, det är väl ändå ett förstligt erbjudande. Tänk 200 spänn! Och, eh, ja, nu vet ju de människor i alla fall att det kan ju vara farligt det där. Det har de ju sett på olika platser och hittat dit. Men som sagt återigen, det här har varit i säcken innan det kommit på sig. Och ja, det är ju så att folk ska tänka efter själva. Det handlar om optiken. Det handlar om att människor ska förstå de vidare perspektiven. De ska bli mindre enögda, mindre trångsynta. Få ett djupare perspektiv. Ja, inte rakt, kort och enkelt. Det är ingen bra grej alltså. Då blir tankarna raka, korta och enkla också. Ord kan påverka tankar, det är bara så. Jaha, och eh, vad ska man säga? Man har då undersökt då, ja jag, tyck, jag skrev så här också, att jag, tills, jag måste motvilligt tillstå, eller jag skall motvilligt tillstå, skrev jag, att jag inte hoppar. Att jag hade hoppats på att det inte skulle behöva gå så här långt eller lågt då alltså i det här folkbildningsprojektet. Och eh, ja, det var väl uppenbart att det behöver det visst det. återigen, det räcker inte att berätta om Ivar så alltså som jag tror, eller jag trodde en gång alltså. Det, jag är fortfarande för, så att säga, välvilligt inställd. Sådär. En belöning på 200 kronor skulle höja vaccinationsgraden i Sverige med 4 procentenheter, det menar ett forskarteam där nationalekonomen Erik Wengström från Lunds universitet ingår, eftersom nationalekonomer har en framtid som kan liknas vid den som ja, professorer i planekonomi hade innan Sovjetunionen föll. Ja, det kan man ju faktiskt tänka sig att de säger allt möjligt nu helt enkelt. Och tillsammans med forskare från bland annat Köpenhamn, Schweiz och USA har de undersökt 8 286 svenskars inställning till monetär ersättning för att ta vaccinet. Och då kan man ju tänka sig så här att varför vill de inte ta vaccinet då? Om de måste betala dem? Ja, betalar man tillräckligt mycket så finns det ju de som vill villiga och vad, vad, vad går svärt, smärtgränsen då? För man kan säga så här, om man erbjuder hundratusen spänn så kommer ju rätt många säkert att ta det där vaccinet. Och, för, för det är rätt många som har tagit det också. Så här. Och, och så vidare. Men, men att man behöver ta till den grejen säger ju någonting det också. Så man får vända lite på de här parametrarna och mäta lite, vad är det de säger egentligen? Och Ja, vi upptäckte något förvånande att vaccinationsgraden steg för alla, oavsett kön, ålder och utbildningsnivå. Resultaten visar också att incitamenten ökar vaccinupptagningen även i de länder med relativt höga vaccinationsnivåer. Som Sverige säger, Erik Engström, man skulle kunna säga så här, det är något förvånande tyckte han då att det var, ja men prova att ge 100 000 spänn ska du se om du får ännu bättre siffror. Varför tar han inte tusen spänn eller? Någonting det är klart att... Det, ja, precis. Alltså, Vaccinationskurvan steg alltså. Ja, ja. Mm. De var giriga i alla fall alltså. Konstigt. Vem kunde ha räknat ut det? Här i Sverige? Det är ju konstigt. Aha. Ja, ja. det ser man. Det var fler som kunde ta honom och fick betalt alltså. Ja, det kan man väl säga. Jaha, amerikansk atomubåt skadad i krock har vi inte tagit upp så mycket, men vi kan väl säga så här att den här militära konflikten, den kinesiska militära verksamhet som bedrivs nu borta i kinesiska sjön och så vidare, det är ett kulisspel. Men det finns ett litet aber i det här, det är att det finns en massa militärer som kanske inte är så, så här, moraliskt fullödiga som man skulle kunna önska sig i det här läget. Men det är naturligtvis någonting som kvantumdatorn också har räknat till och det har flyttats på en hel del sådana här ökar också. Av den anledningen för att det inte ska bli tokigt. Det ska inte bli tok av alltihopa alltså. Så, och därför måste man se till, och det här har naturligtvis pågått under lång, lång tid. Den här planeringen i den meningen. så Och eh, utredningen är klar, Blatter och Platini kan åtalas, då är vi inne på fotbollen och då rullar det som det gör när det finns girighet inblandad och de kan alltså åtalas nu, de här två. Och det kan ju vara därför kanske som Fifa tycker att det är läge att, eller rättare alltså sagt EA tycker att det är läge att döpa om det här FIFA-spelet, då. Man vet ju inte. Kan det ha något med det här att göra också? Det är ju trots allt bara fotboll. Då behöver vi inte hänga ihop. Ja Ja, varningen. Polisen slarva bort avlyssnat material och skriver man i det. Då kan man väl säga så här. Det är väl möjligtvis inte... Och det här beror på att man... Hanteringen av den här datan då. Och ja, man avlyssnas... Det är bristande rutiner då för avlyssnat material. Och ja, och, ja vad ska jag säga materialet där. Det är ju... Eller kan det vara tvärtom då istället? Så här. Kan det vara så här? Bara, bara hypotetiskt alltså. Kan det vara så att man har gjort det där till en hanteringsfråga för att kunna använda det här materialet i andra sammanhang där man inte får ha det här materialet? Skulle det kunna vara så? Och det skulle ju se jävligt osnyggt om liksom man ringde och så kan jag få det här materialet. Liksom. För det är ju inte tillåtet. Det är ju liksom stipulerat så. Så man gör det till en hanteringsfråga istället, som man använder det i alla fall då på andra ställen. Kan det vara så jävligt alltså? Men nu vet ju vi att det är ju inte så, för det skulle ju aldrig polisen göra alltså. Det finns ingen jävla kåranda i polisen. De är blinda allihopa. Behandlar alla, alla lika. De är nämligen robotar. De är inga människor. Eller? Vilket kan det nu vara? Det kan vara det ena eller det andra. Ja och det behöver vi inte svara på. Det är ganska retoriskt. En dansbandsduo håller konserter minsann, enbart för ovaccinerade. Det är minsann, minsann. Och det är ju lite tragikomiskt att se då hur det här måste ändå dras på det viset för att människor ska tänka efter. Och eh, ja, pinsamt skulle man kunna säga att det behöver... Skäms nu för helvete och skäms fort och så kör vi på här nu. Nu måste ni liksom peppa er omgivning och ja, som sagt, Ja, det är vad det är här i Sverige. Årets nomineringar till Aftonbladets klimatjournalistpris och då kan man ju kanske tänka sig att det behövdes ett pris för journalistklimatet också då. Va? I det här. Men som sagt, klimatfrågan är vad den är och den ska dit den ska och där kommer den landa med tiden. Ingen diskussion om den saken faktiskt. Jaha, och fel och sluta testa vaccinerade personer. Det kan man ju tycka är lite märkligt. Folkhälsomyndigheten ser nu över om fullvaccinerade ska kunna undantas från rekommendationen om provtagning för covid-19 även vid symptom på sjukdom. Vi vill argumentera för en fortsatt bred testning för att kunna följa smittan, sätta in och utvärdera riktade åtgärder och bedriva effektiv smittspårning med syfte att kunna hålla samhället öppet. Och ja... Om det där vaxet inte funkar så vet jag inte riktigt hur man gör. Vad, vad har man det till då? Ja, det verkar ju inte funka så bra här i de här sammanhangen i alla fall. Det verkar ju definitivt inte vara så bra det här. Och ja, det är konstigt. Är man vaxad så är man ju vaxad och då kan man ju inte få det där då. Och, och att det blir någon ökad gäng då nu hela tiden som, som har vaxat Så det verkar ju snarare tyda på att det kanske inte är så där riktigt lyckat det här vaccinet. Och vem vet, det kanske aldrig var syftet ens. Det kanske inte alls var syftet i det här. Ja, vi lär, bli, vi lär bli varse helt enkelt. Och mycket kommer att bli väldigt annorlunda, så mycket är helt säkert. Och yvighet är ingenting som lönar sig när man håller på med analyser. Det ska man också ha klart för sig. Jaha, och forskare ser avklängande vaccinskydd bland äldre bara därför. Antalet vaccinerade som dör med covid-19 i Sverige ökar. Och ja, mellan den första till 24 september var 7 av 10 av de covid-relaterade dödsfallen personer som var fullt vaccinerade då och det eh, verkar ju fantastiskt, faktiskt. Det är ju bara som det är nu. Det, är, ja. det här IQ-testet är vad det är och det har en ganska sinister poäng faktiskt. Mm. Det kommer att bli vad det ska bli och eh, se bilderna från rymdens första filminspelning och Ja, är det första gången som någon skådespelar på film i rymden? Verkligen. Har det aldrig varit någon som har liksom sett någon sån här inifrån någon station? Eller? Aldrig? Nej. Ja, ja. Precis, precis, precis. Så. USA är djupt oroat över Kinas flygningar i Taiwan. Alltså det är nu krigsteatrar... Ja krigsdramatiken är krigsteatraliskt värre, och men föga militärt trovärdig, skriver om det här när USA är djupt oroat över Kinas flygningar. Som vi sa från början, det här med kinesisk militärverksamhet det är, det är faktiskt vad det är här nu. Och, och man får faktiskt eh, tänka efter lite. FN däremot lägger ner en grupp som utreder övergrepp. FNs människorättsråd UNHRC. tror jag det heter. det kanske inte heter HRC. HRC Ja, och lägger ner den expertgrupp som utreder övergrepp i det krigshärjade Jemen eller vad som av icke-statliga organisationer förklaras som, intens som intensiva saudiska påtryckningar. Det är alltså i så fall då MBS men man som håller på med det här vid de tillfällen han inte håller på köpa köpa fotbollslag alltså. Och Jemens folk har övergivits, förråtts. Ännu en gång säger Amnesty, International Generalsekreterare Agnes Kalamard. Och det är första gången som FNs högsta rättighetsorgan avvisar ett utkast till en resolution sedan grundades 2006. Rådet bestående av 47 med medlemmar röstade emot att förnya gruppens mandat på torsdagen. Utkasten syftade till att förlänga arbetet med ytterligare två år och framfördes av europeiska nationer tillsammans med Kanada. Och bland de 20 länder som röstade emot fanns Bangladesh, Kina, Kuba, Indien, Indonesien, Libyen, Pakistan, Filippinerna och Ryssland. Och vad kan det här bero på? Och vi satte rubriken på det här, FN-reformerna aktualiseras. Vi måste ha ett överstatligt organ också som håller koll på saker och ting och koordinerar det här med länderna emellan alltså. Och men det ska nog de förmodligen inte vara lika intresserat av att gynna enskilda globalistintressens strävan. Det tror jag vi ska låta bli. Det verkar bra. Och det verkar ju finnas en del länder här som faktiskt tycker att det är precis så. Och när det gäller Bangladesh, Kina, Kuba, Indien, Indonesien, Libyen, Pakistan, Filippinerna och Ryssland så det är det faktiskt rätt så... ju en rejäl samling människor helt enkelt. Och det är bra. Riktigt bra är det faktiskt. Det är kul att se. Miljöpartiet här i Sverige, de står på stort här, de vill förbjuda korta flygresor i Sverige. Och ja, hur långa resor de vill förbjuda det är svårt. Hur brett har man hoppa, har hoppat? Fråga Kurt Olsson, Patrik Sjöberg, en gång i tiden. Och ja, som sagt, förslaget har Miljöpartiet låtit sig inspireras av Frankrike, därifrån och med nästa år kommer att införa ett förbud på flygsträckor Flygresor på sträckor som går att åka på mindre än två och en halv timme med tåg. Ja, som sagt, det är som det är det här nu. Och det handlar om optiken. Det handlar, hur ser logiken ut på det här förslaget egentligen? Och så vidare. Det gäller att den svenska befolkningen vaknar. Och USA-senat säger ja till tillfälligt höjt skuldtak. Alltså, och då kan man säga sig att det var rätt många dubbelspelande republikaner som exponerade sig där. Men det kanske var för öppet också i det här sammanhanget. Ja, kanske kan vara värt att tänka på kanske. Mm. Jaha, och snart kommer sambandet mellan RFL och vaxet upp i just den verkligheten. Som vi sa från början här. Det är ju någonting som är bra att komma ihåg. Och eh, många tycker gärna att det ska vara liksom mördarhemskt och så här. Men det man får finna sig är att det kanske inte behöver vara så jävla mördarhemskt. Det, det går ju liksom rätt bra ändå om man säger. Och eh, färgrevolutioner, de kommer också naturligtvis. Och eh, ja, många kommer att tycka att det här är trist helt enkelt. Det är säkert. Och, som jag sagt då, hur mycket försteg kan man ha om man missar omgivande perspektiv? Trump, man kanske kände till det här kommande valfusket 2020, långt innan han blev president till exempel. Och han kanske visste att skuld, eller systemet var skuldmättat och att det ekonomiska haveriet måste döljas och han kanske rent av hade den djupa statens strategiska planläggning med omfallsplaneringen också. Det kan man ju säga faktiskt så. Och det är nog bra att tänka på i det här, faktiskt. Mm, jag vet inte, det är svårt att se att det kommer gå så dåligt det här om jag säger som så då. Men som sagt, det handlar om optik, det handlar om folkbildning, det handlar om att vara tillräckligt skarp pedagogisk i det här. Och det är inte att sitta och läsa rakt ur en teleprompter. Det här börjar folk notera att det finns rätt många som håller på med när de ägnar sig åt det de kallar för folkbildning eller och så vidare. Och det blir ju en katastrof liksom när de säger att det är fan ingen människa, det är en köttrobot som sitter där och bladdrar liksom. Och den här fästa blicken. Kom igen nu alltså. Det är ju liksom, ja, det är vad det är. Därmed inte kunna ta bort ögonen från textraden. Det är sådär alltså. Det ser folk vid det här laget. Jaha, och, eh, ja, Captain Bill Clinton, I presume då, alltså med avseende på den här Livingston och, han hette det den här kaptenen förresten, på den här ubåten som körde in i något under vattnet och, eh, ja, vi får se vad det där tar vägen egentligen. Men eh, det är en del av opinionsbildningsspelet. Det kommer inte bli världskrig. Helt säkert. Så är det. Men det kan ju vara så att en del får idéer. En ubåt är bra på det sättet. Alltså. Om man ska göra saker dolt. Så är det ju. Och eh, vem vet? Det här objektet? Vad det kan ha varit för någonting? kanske var det en amerikansk ubåt? Det vet man inte. Kanske det kanske. Det lär vi få veta med tiden. Jaha, och eh, som sagt det är svårt att säga något annat än att det är imponerande med Donald Trumps förmåga att förlåta människor. Det tycker jag är häpnadsväckande mycket. Polen lämnar EUs rättsliga samarbete. Det här är väldigt, väldigt allvarligt tycker många och det är en trevlig händelse så här till helgen. Kanske inte för alla och inte för den djupa staten. Det kan vi ju säga. Här i Sverige så hyllar vi vår svenskhet allt vad det går genom att gravidpolicys kan göra Sverige främst i världen då på damfotboll. Ja, mest attraktiv liga då och jag tror vi ska passa oss lite för vad omvärlden börjar tycka snart här. Och eh, sen kommer vi tillbaka till det här fantasimyntet då, för Aftonbladet slog mynt av det här och sa vi och inte var göteborgska alls. Och ja... Pinsamt att vara göteborgsk i det läget. Men i alla fall. På det svenska temat livslång skuldsättning för något skapade ur ingenting. Borde USA, det är Aftonbladet där alltså. Borde USA trycka upp platinamynt i valören 1000 miljarder dollar motsvarande nästan 9000 miljarder kronor? Det låter som ett skämt, men vissa tycker det är passande sätt att lösa landets återkommande problem med skuldtaket. Den 18 oktober slår USA i taket och då kan de betala räntorna på sina lån då och det är ju det det handlar om där. Och om inte kongressen är kommer överens och röstar igenom en och det gjorde de ju då, så, så det blev ju ingenting sådär. Och ja, då. Att låta trycka upp ett mynt av platina med valfri fantasisumma som värde, till exempel 1000 miljarder dollar, idén är inte ny och baseras på en märklig lag som gör den amerikanska regeringen rätt att trycka upp mynt med vilket värde som helst. Kruxet, det måste tillverkas av platina, skriver AP. Och egentligen så är det så här att det här myntet måste ha sku motsvarande skuld då i bakan av bokföringen också. Så här. Egentligen är det ett Maastricht då. Men det lyder ju inte amerikanerna så mycket under kan jag tänka mig. Så det är ju lite sådär. För vårt vidkommande så är det ju så. Men det är ju bara en bokföringspost då. Och, och det här är det naturligtvis. Men vad, hur blir det med förtroende för systemet? Och då... Ja, eller då alltså. Att låta trycka upp mynt i blatina i valfri summan, alltså. Ja, det, det är ju liksom... EU är bara att göra det, det är inget svårt om man säger som så. Myntet skulle sedan ges till den amerikanska centralbanken, vilket i längden skulle göra att finansdepartementet fick ytterligare tusen miljarder dollar att röra sig med. Finansministern Janet Yellen uppskattar inte idén då, och det här har vi pratat om tidigare. Vad som behövs är att kongressen visar världen att de kan räkna med att USA betalar sina lån. Va? Det vill säga, att amerikanerna har ju rätt mycket stats, uteliggande statsobligationer till andra länder. och sådär. Det har ju varit en säker investering, som man så vackert säger. Va? Ja. Hon tycker att ett mynt i platina är en gimmick. Juridikprofessorn Rohan Gray vid Williamette University, expert på skattepolitik, tycker dock att lösningen vore helt och hållet rimlig. Idén om att bekämpa ett bokföringsproblem med en bokföringslösning är följdriktig och så är det ju faktiskt. Men hela det här jävla skitsystemet håller ju på att då bli avslöjat för vad det är alltså. Det är ju ett jävla bokföringstrick alltihopa och ingenting annat. Ja, det är bara så. Och den här ackumulerade räntekostnaden är skenar. Det är precis vad som har hänt. Och det visste man redan innan man började med det här också. Och det här tror jag vi tjatade om i förra myset rätt mycket. Och då kommer nästa profetia från vår del in på det här och Blackrock helt plötsligt dyker upp som ny storblankare i Ica. Så jävla otippat. Så jävla otippat eller inte? Nej. Det kan man säga var ett litet ”oops”. Oops. Det verkar ju speciellt. Jaha, politisk jubel. Utan fri journalistik dör demokratin. Skriker då de här regnbågsrevolutionärerna över det här årets fredspris. och ja Linde och Johansson är ju vad man kan kalla för värdiga representanter för det svenska folklynnet. Sådär. Och men det ska vi snart råda bot på och det ska bli så mycket bättre. Och eh, Taiwanesiska soldater uppges tränas av USA i hemlighet och då är det här vanliga källor på det. då, då. Det var uppgav källor och det kan man ju... Ja, det var ju bra. Sådär. Och eh, de här olika... Ja, regnbågsrevolutionärerna, nu kommer de ju fram, de hyllar ju naturligtvis olika saker. Då. Den här, en uppmuntran till oppositionella i hela världen. De här oppositionella i hela världen, det är väl, kan man kalla då, för regnbågsrevolutionärer i... Utom i västvärlden då, för där ska de förtryckas då. Men de här som försöker... Ja, vad ska vi säga? Det, det har ju gått bra alltid med de här regnbågsrevolutionerna och de här ja, ut, in, insatserna för fred och demokratiutveckling. Alltså. Det har ju gått jävulst bra alltså. Det är ett framgångskoncept helt enkelt. Den enda som har tjänat på det uppenbarligen, det är den djupa staten. Hur kan det komma sig att det alltid är så? Det är slumpen, det är slumpen, det är slumpen, det är slumpen. Ja, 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 ja. Det kan vi ju tro om vi vill. Eller också kan vi låta bli att tro det om vi vill det istället. Med det, kära vänner, så tror jag att den här veckan är sådär, um, ja vad ska jag säga, lite över. Men uh, ja, händer inget annat så det är vi på måndag. Och med det så tackar jag som vanligt för att ni är så fantastiska. Det har varit en fantastisk vecka det här och det kommer att bli ännu mer fantastiskt nästa vecka. Vi skulle väl kunna säga att vi har gått in i ett lite annorlunda läge i det här. Man har från amerikansk sida börjat att belysa lite grann av det här med att man har då, alltså den här omfallsplaneringen för till exempel valutgången från den djupa statens sida. Den har man alltså haft tillgång till i de här sammanhangen. Det här har ju liksom varit möjligt att läsa mellan raderna långt tidigare också, så det är inte det. Men när man har börjat så att säga, pusha hårdare för nu, för att nu är det, publiken i USA lite mer mogen och mottaglig för den typen av information. Det handlar om att kratta man ner sig Det handlar om optiken. Och tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni följer kanalen. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegramtjänsten och jag önskar er med det en riktigt riktigt trevlig helg.